Hör du, Percy. Kan du hjälpa mig här borta? Jag har försökt hänga fast gardinen här på gardinstången här borta här. Men det gick åt helvete, ser du. Så jag skulle behöva hjälp utav en riktig lejonhanne. En värdig representant för det manliga könet, Percy. Percy Nilegård. Ja, just det, precis. Om du hjälper mig med det här så kan vi dra ett streck över det här med hyran sen, vet du.